Dags för tusenkonstnären Ponce Vicentual att visa framfötterna. Detta är faktiskt en kombinerad skördare och skotare. Dualerna kom år 2003 och det finns två storlekar, Vicent och Buffalo. Tillverkningen ligger i finska Vierimä och idag finns det närmare 100 dualer i Sverige. Här håller Kristoffer Askhamre på och skördar i småländska Gislaved. Att bygga om skördaren till skotare tar mellan 10 och 15 minuter för en person. Detta är 05, har snart gått 3300 timmar. Ja, och den har gått jättebra faktiskt. Ytterst lite problem. Särskilt aggregatet är jag imponerad av. Det har inte varit någonting i princip. Någon liten fjäder som går av då och då, men det är ingenting som kostar någonting än så länge. Ponce H53 är det, så det är Ponces minsta aggregat. Det är det enda de sätter på dualerna. Så att det är väl en begränsning när det blir för grov skog då. Men det är ju smidigt i gallring. 50 cm får jag i det då. Men det är väl sådär att köra. Det är en Mercedes-Benz 4-cylindrig på 130 kW. Så att det är ju rätt stor fyra, men det är, man har väl kanske inte det vridmomentet som man ville ha i en sexa. Den finns ju även som Buffalo och då är det ju en sexa i då. Här har vi datorn då och det är ju lite olika menyer för mest för skördningen då är det ju handlar om hur där datorn behövs och det är ju 8 olika menyer. Den har gått klanderfritt faktiskt. Det har varit någon gång något program de har lagt in som har hängt sig och krånglat, men rätt vad det är så funkar det igen. Så det är väl sånt som händer. Alltså, de har prislistan här då. Det mejlar de över en prislista till mig, en konsult som sitter och gör de här då. In i boxen, sen så lägger jag in dem ifrån mejlen in i prislistan då. Och sen brukar man få korrigera lite för att det ska funka bra. De lägger sällan någon överlapp och sånt här i sortiment, så då kan han bli stående aggregatet utan att det går kapa då. Det hamnar precis på millimetern i en skärv då mellan olika sortiment, klientim och timme till exempel, så då brukar man få lägga en 3 mm överlappning eller någonting så att det kan välja träslag där då. Men det mesta kommer ju färdigt då via mail smidigt. Mellan en kvart och 10 minuter tar det att bygga om här, kan man säga, om ingenting hänger upp sig eller krånglar. Är man två så brukar man kunna komma under 10 minuter, det är bra. Men jag tycker det är ett väldigt flexibelt system för det första. Jag är aldrig beroende av andra, utan jag klarar mig helt själv. Och sen så känns det rätt tryggt nu i särskilt i stormens spår här att man kan både hugga och skota. Och man behöver, dels behöver man bara hälften så mycket som om man haft en ren skördare eller en ren skotare då. Och sen så kan jag skota ris eller vad som helst om det skulle krisa då. Man är mycket mer flexibel. Det var väl därför det blev denna maskinen i detta läget då.